Hur mycket längre än det? Tufft. Ganska tufft så. Oh! Holy shit! Jävla, jävla, jag kommer dö! Holy fuck, hur många person! Hjälp Kalmar! Kolla, nu behöver ni mig allt! What the? En sån där Oskrim-hjälm! Oskrim med sån där hjälm! Är det till? Grabbar, jag har två Oskrim-hjälmar tror jag. Jag vill ha en. Jag vill ha en. Jag fick en Deathwing sword. Varför tog inte du för? Hallå, rissa. Jag är bättre än dig. Deathwing sword, ta den. Yeah. Tack. Men jag vill också... Ja, nu skiter han ner sig också. Åh, det ligger guld här! Och vad använt vårt? Han kan ju gold nugget! Han kan ju om det till gold nugget! Men just det, fan vad hacker! Ey, det vet inte, det är bossen här! Låt mig trycka! Yes. Vänta, jag har inte ens fullt i liv! Let's go! Åh jävlar! Åh nej! Kolla, det är någon ful tjej! Jag skjuter! Jag kan inte skapa den! Åh fan! Åh nej! Hey, my experience already, haha, hello there you go. Med Gustav face, derp face. You explain experimentation. Yes, your face. Yeah, what are you talking about? You just come down and face me already. I present you my first creation, the dodging skeleton. What the fuck? What the tip? Yalla acrobatic. Yalla acrobatic. Yalla hacker. Stand up, ansikte. Ah, jag kommer dö. Jag tar nog. Lägg den i key 1 här borta. Key. Fan vad fult. Sätt på en hjälm. Men vad ska du säga? Åh helvete. Ah, jag mötte en lilla här. Fuck off. Jag hjälper dig mot den lillan. Men fuck off, jag har pyttelite souls nu, ni får dö några gånger. Men jag kommer dö igen! Jag kommer dö! Listen, du dör sen! Generation, eller healing. Skjut honom istället bara. Tog du din healing, seriöst? Nej, jag tog aldrig min healing. Nej, men jag har gjort det. Men jag hade ett halvt hjärta kvar eller någonting, jag vill fan inte dö en gång till. Lägg, du vågar inte lägga den där i. Jag fick den! Ha! Jag ska vänta tills jag får fullt liv. Slash, ta på den igen. Slash, men jag har ingen djur. Du kan ta den här. Den här är typ sönder. Min är hel, Slasher. Du! Slasher, jag har en sån här skitgrym hjälm åt dig. Varsågod, du får den. Du får den här skitgrymma hjälmen. Va? Men jag då? Men jag gav dig en förut. Men den är snart sönder. Ja, den är typ sönder. Jag gav dig en förut, Rysen. Men sätt i den. Lägg i den nu bara. Running... What the fuck? What the fuck? Jävla torn! Vi dödade dem. Oh, jag tar de här dåliga zombiesarna. Jag är på super zombie experiment. Det slår in i hörnet, han mobbar mitt hörn. Nej! Yes, du dog. Saken ligger här! Yes, jag fick saken. Hacker! Va? Nej, nu har Domuls mer än mig. Jag my experience, my children. Är det bara för mig det partiklar här? Prata! Titta här! Ja, det är partiklar. Prata! Vem är osäker och går omkring här? You received 100 souls. Det är osynlig här! Va? Det är någon osynlig här, kolla! Vem bryr sig? Ser du? Slå han! Teleport to airship! Starting boss fight! Du vet inte! Fan, jag håller på att rensa min bag. Jag kommer dö! Ja, jag hoppas det. Alla de där fucking faces också. Enemy ship, airship firing at us. Shit, kuxa där borta! Den där äckliga gubben! Det är på ett fucking skepp! What the fuck? Kolla här, den där äckliga gubben som kom där förr. Kolla, det är en kanon här! Tryck på den! Ja, det är den läskiga snubben. Jag skjuter kanoner! På dem! På dem! Kolla, jag skjuter kanoner! Hallå? Vänta, jag har en plan. Vi måste droppa gunpowder för att den ska fira. Ja, jag har massvis med... Nej, jag har inte massvis med gunpowder. Holy fuck, jag dog nästan. Holy fuck, jag dör! Grabbar, jag skjuter med gunpowder! Nej, vad fan, hjälp mig! Jag dör... Särskilt här, du får min instantil. Här, kom. Nej! Nej! Jag sitter här och äter. Han var i marken.
Jag har ingen gunpowder, men det är kol. Jag har inte heller någon gunpowder. Jag vet fan hur gunpowder ser ut. Jag har skjutit honom en gång, tror jag. En gunpowder. Oj, det kanske inte har skjutit ut. Åh, du skadar mycket! Och gunpowder! Lägg dig i den första, för jag har redan lagt i den där. Aj, jag brinner! Jag kommer inte få saker. Jag tror inte, jag tror inte någon har någon aning om vilka vi har lagt i. Men jag har lagt i 3 stycken nu. Alla förutom den första jag har lagt i. En gunpowder. Tror jag. Lägg in den första, En gunpowder, hurry up! Jag gillar hur gunpowder sa hurry up. Jag fattar inte, nej men. What? Nej. Lägg av! De skojar, eller hur? Vänta, you need to charge up our cannons with gunpowder. Jag har gunpowder. Huh? Kanonet! Cannon 1, ready to fire! Jag skjuter! Holy fuck! Yes, jag träffar! Woohoo! Woohoo! What? Han slog mig på ett slag, jag hade fucking fullt liv! Wow, jag är under 200 salt, det är bullshit. Du är dålig. Men låt mig få lite kills att det är en utav mina souls. Okej, så, jag känner att det här är bara kaos hela vägen. Nej. Menar du det? Undrar om man kan lura dem med saker så att jag lägger iron leggings istället. Ja, det gick inte. Gunpowder. Ja, den försvinner. Aj! Diamond leggings, droppa dem din fula skit. Du har ingen jämn, Slasher. Men varför går den jämn sönder? För att de har lite, durability. Okej, vi tar kanon. Men mina i... Oh my god, jag har förlåt. Kanon 2, skjut den. Dun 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 dun. Yeah! Nej, jag har en blå chestplate. Okej, ta kanon 3 nästa. Mm. Jag fick en gunpowder, jag lägger ner den i kanon. Igen. Det ligger pilar i den. Okej, den är redo! Go! Jag skjuter! Aj, fucking bad! Aj, dog! Ryssen har mest! Jag la ner en till där. Lägg ner i kanon 4 sen. Och finns det en kanon 4? Ja, det finns 4 kanoner. Men, hallå, alltså jag måste ha armor. Ni får dela med er. Jag har inte ens några byxor kvar. jag kastar iväg byxor för det. Jag har leggings åt dig, Om du skyddar mig, för jag dör. Daniel, jag tycker det här, jag räddade nyss livet på dig. Jag gillar att den där killen bara står där uppe och bara... Ja, jag har byxor åt dig. Give a shit. Nej, det var du. Jag har byxor här. Han står där med armarna och viftar. Men ryska ryssar tog upp byxorna, så skyddar han. Airship down, what do we do next? Hallå, byxor, ryssar. Jo, men ryssen baxar dem. La byxor. Men du får inte ha OP byxor bara allt ut. Jag har inga byxor till dig, jag har boots bara. Ja, men du tog upp. Du har OP, du har mun. Jag slänger till på leggings här om du behöver dem. Vad vill du ha? Men ni har OP, du har förlåt, jag missade byxorna. Nej, ska vi tillbaka till... Men ni, du har OP byxor, det har inte vi. Hallå, kom in här, alla måste in här. Du har nästan full diamond arm. Ja, jag vet. Jag är självisk, det är bara vänja dig. What the fuck, hunde? Oh, 110 souls. Det där är mina saker! Jag skulle få det! Jag kan ta ner sen du kan få min gamla köpet. Vill du ha till Heaven Shop? Nej, fyfan. Här, ta den. Gå till Heaven Shop bara. Du kan få mitt gamla svärd. Här. Kom då. Varsågod, den är din nu. Det där lät bögigt. Nej! Du missar. Jag har redan det svärdet! Ska man köpa en strength potion? Ni tog min potion! Hejdå, jag åker till Heaven Shop. Vänta, vad ska fan köpa mig? Vad händer om du ramlar ner vid Heaven Shop? Jag hjälper göra det. Jag vet faktiskt inte. Jag köpte... Hörru, du tog min potion, det var bökigt. Jag hade tagit din potion. Jo, i kistan. Jag köpte haste potion och vet du. Oh, det här splash healing. Förlåt, den är min nu. Oh, splash healing potion ska jag köpa. Vi sa att nästa kistan var min. Okej, skit i det, vad fan spelar det för roll? Det spelar jättemycket jord. Okej, så jag kan köpa lite för souls. Ska vi köpa något? Jag ska nog, jag ska nog spara till 425 souls när jag köper något. Jag ska bara köpa... Båda två, de där. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Du, ryssen.
tycker man ska köpa vet du, ett par boots och ett par hjälm sen. Eller ska man köpa ett par, eller bara en chestplate. Man köper hellre boots och hjälm, eller hur? Inte vad babblar om. På den här vet du, soulkoppen. Mm. Vänta, hur mycket kostar den? Nu ska ni få se, nu har jag köpt en OP hjälm för gold nuggets. Hur fan mycket gold nuggets hade du? 12. Jag köpte mjölk, grabbar! Vad fan ska de mjölk jag köpte till? Potion, ja, men det tar bort alla effekter, jag köpte också mjölk. Det är bra att ha. Jag ska rensa min inventory, så tryck inte på någon knapp. Right. Snabba. Sorry. Så... Tryck du på knappen? Ja. Okej, okay, men jag kommer inte tillbaks. Bra. Sånt så bra. Nej, jag har min rottenflash. Vad ska vi nu då? Rottenflash. Klar vi questet? Jag tror det. Ja, jag kommer nu. Blir det lite, nu blir det lite lugnt. Vänta, hur mycket souls har jag? Åh, oh, jävlar, den där bow. Den där bow. 610 souls. Helvete. Jag ska bara lägga massa skit i den här kistan. Lägg den i enderkistan bara för att ni inte ska få den. Så är vi på quest 8 nu, eller? Va? Är vi på quest 8? Vänta, jag kommer tillbaka, jag går tillbaks. Hej Daniel, vad gör du här? Så där, nu får räcka, nu får... Ja, vi är på quest 8, det kan Daniel läsa. Jag? Varför ska jag och Slash läsa allt? För jag gillar inte att läsa. Warlock Trevor resides in his tower, overlooking the land and destroying all who question his power. With the aid of Tanis, defeat the Warlock. And then the tower, defeat Warlock. Okej, okay, jättebra. Vad drar vi? Vad fan är ni då? Men vi trycker på vit. Vad är det här tornet? Alltså, det känns som att vi är i The Nether eller någonting. Ja, kolla det. Liksom. Är vi? Ja. Och vi ser hit ner. Kom ner. Man ser väggarna, fan vad fail. Och kolla under. Det rinner lava grejer. Vad fan? Nej, ta dem här! You think you can enter my domain just like that? What the fuck? Wow, vad gör du? Nej! What the hell? Jag ser han! Han satt oss i bur! Grabbar! Och jag kan trada med han! Jag ser att vi är powerless, vad fan snackar han om? Ja, show me what you're made of! Fan, han ger fan bra saker. Men jag ville trada med han så bara tar ni allting. Oh shit, nej, han kommer springa oss. Nej, jag ska leka med honom. Nej, det är vår vän! Leave the humans alone, Warlock. Leave the humans alone, Warlock. Kolla, det kommer vara as cool fight nu. Jättekul! Vad tänkte jag med? Slåss då! See, here you are powerless and also vulnerable. Fan, de skjuter fyrverkeri mot honom! Shit, han dog! No, sorry friends, I have failed. Ja, no shit, no shit! Vart står ni någonstans? Oj, jag gud. Jag är här, jag ser. Let me out, stupid Warlock! Aj! Oh, jävlar! Vad rädd jag blev. Jag väger. Oj, jävlar, vad gör han? Han går mot mig! Jag gillar att jag sa allting bara let me out. Ja, du. Du tog bara släppa alla ut. Vi var bara om en. Jag såg inte er. Jag såg slå den här killen inte. Skadar ingenting. Men nu, ja, men när vi stod i buran. Wow. Enough. I will show you. Jag kan inte se. Oh, nej, det är Wither. Det är Wither. Spring. Kom och hitta mig. Skjut honom. Pilbåge. Jag kan inte. Försvinn du, fan! Jag ligger och pilar i den här kistan. Ah, jävlar, skita mig, grabbar! Han kollar ner på mig. Det var ingen bra idé att göra sådär. Det var ingen bra idé att hoppa på hard. Jävla cobweb! Var det ingen bra idé att köpa hard? Det är fucking tre stycken. Det är pinsamt, typ en köper normal och sen vi tre stycken, man nej. Daniel, du är ingen hjälm. Jag missar fucking varenda skott. Jag grabbar, har någon död. Hjälm? Han går bort på mig, what the fuck? Nej, men han har skjutit mig flera gånger. Käften, han går bort på mig. Jag kan inte se dig. Han sitter fast, au! Han har fastnat i hörnet. Okej, okay, spräng! Vad jävla Wither? Vad händer med mitt splash potion? Alltså, han har till och med strength. Ser ni de röda partiklarna? Har han? Han har strength. Jag offrar fucking mitt liv för att döda den här killen. Det är skönt att man har infinity.
Oh, what the fuck? Oh, I did all. Oh, jag tog han! Nu är bara slå han, nu är bara slå han. Jag tog typ ett skott. Oh, han är... Det är badass. Yes! Oh. Yeah. Varför har jag 200-300 nu då? Ja, jag kanske måste ta en splash potion. Jag klarar det. Alltså, alla mina splash potion bara försvann. Yes, jag fick saken. Va? Jag ska igen. Nedestar. Bra. Holy fuck. Men ta inte allting igen. Låt mig få någonting, kolla på mig liksom, en fattig anka. Jag fick en tier 3 pilbåge. Här Daniel. Jag har inte ens någon hjälp. Mina gamla skor och ett nytt svärd. Ja, men det var ett skor jag gav dig. Jag behöver inte nytt svärd, det är lika bra som mitt. Men du har ingen hjälp mot en gammal fattig. Kolla, vad själviska ni är. Kolla, du har... Men jag lämnar alla mina saker i en kista. Gjorde jag med, jag kastade bort de flesta. Kolla, kolla, ni har så här bättre chestplate, bättre leggings. Jag har ingen hjälp, ni har bättre hjälp med mig. Vad fan ska vi hitåt då? Putta ni i risen. Jag vill inte. Ni är så taskiga. Nå, vi är så lacka. Men ryssen är jättedum. Han är ryss. Oh, jag trodde du kallade honom ner. Det är läskigt. Jag vill alltid se ett kycklinghuvud. Oh shit, det är två monster. De är inga monster. Nej, Daniel, du kommer dö. Du har ett hjärta. Han är på dig! Nej! Vad fan, jag spånade här uppe, är de seriösa? Oh, jag trodde man skulle hoppa, för jag såg inte tårna. Holy... Nej! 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 Det där gör jag inte. Fucking... Oh, han ramlade ner. Som ramlade ner. Men jag wither effect på mig. Så är borta. Var det Daniel? Jag flyttar på ditt äckliga grisansikte. Här ska man ner, tror jag. Nej, ska jag bara. Jag spånade där uppe igen. Då måste du gå ner hela vägen. Ja. Åh, oh, jävligt. Vart ska vi ens? Holy fuck! Nej, du får inte slå mig, nej, du får inte slå mig, fuck du slår mig. Men jag tänkte bara på ett slag. Ja, men Daniel klättrar inte in. Jag bryr mig inte. Ni är långt. Nej! Min enda hjälm! Vad gör du? Du har diamanthjälm! Min enda hjälm! Jag kommer dö! Oh, ett hjärta. Här är hardcore parkour, bara för sådana som mig. Och man behöver inte sprinta, era losers. FPS-trapp gick ner till 8 FPS. Seriöst? Jag gick ner en sekund, ja. Jag har rekordat i 80 FPS hela tiden. Jag rekordar 150. Ah, fan, du får bara ett FPS-drop. Nej, lavan med ditt fula ass. Ah, jag dör. Kör du med V-sync? Nej. Nej. Jag kör med max FPS. Jag med, jag ligger på 180. Jag ligger på 80. Men au! Oh shit, jag vill inte dö. Dör han aldrig? Så va? Här, en hjälm. Vad? Akta, åker nej! Åh nej! Oh, en iron gem! Jävlar, jag är uppskattad. Aj. Och han droppar någonting. Fan, jag hoppas ni hörde ironin i där. Ja. Men åk inte till. Nu kan ni köpa en massa skit. Nu ska vi köpa något coolt. Gå till Heaven Shop. Ja, just det, vi har över 400 nu. Ja. Undrar vad som händer om du ramlar ner här. Ja, alltså seriöst, jag behöver fucking 7 souls till för att köpa en kyssplöjt. Jag har råd med den. Ska vi köpa den? Om du köper, jag kommer slå sönder ditt skall. Ska man köpa den? Är det bästa man kan ha? Ja. Nej, svärdet här borta är det bästa man kan ha. Nej, men jag menar det bästa tire. Ska vi ta det? Du borde köpa svärdet, du borde spara till svärdet, spara till svärdet, spara till svärdet. Eller ska man köpa ett par hjälm och sen lite senare boots? Boots? Seriöst, vet du lite boots ger? Ja, okej, det är sant. Jag skulle satsa på svärd och chestplate. Jag köper en chestplate. Jag kommer samla till svärd. Köp inte chestplate, köp inte. Varför inte? Jag kommer inte göra det. Why not? Jag vet inte. Jag skulle tro att armor är bättre egentligen. Vänta, nu går vi tillbaks. Vad fan ska vi nu? Vi ska hitåt. Ja, vi ska runt här. Daniel, kom hit nu. Var är ni? Vi gick tillbaks. Ja. Vi hjälper att vandra runt här. Vänta på mig. Oh, what the fuck! Ah, jävla eldpilar! Vänta på mig. Han är ful. Slasher brinner upp. Hoppas Slasher dör. Fan är det att jag dör? Ja, jag kunde börja brinna. För nyss kändes... Han träffade mig men jag började aldrig brinna. Varför dör han inte? Jag kan inte träffa honom. Varför ska han ge på mig för? Ja, han droppade någonting. Ge mig. Åh, skor. Det var det sina skor du har. Ge mig. Jag vill ha dem för mina är sönder. Slasher behöver dem. Det fortsätter du bara.
Alltså, kolla på gräven, det är typ gröna fläckar. Mossa. Ja, det växer gräs här. Ha, de är dumma. Oh, fuck. Alltså, man märker att det är svårare att dö typ aldrig. De typ två hittar mig. Oh, vänta, fick någon en potatis? Ja, jag fick. Nice. Vad fan ska man ha en potatis till? Jag menar, det var coolt. Boots, ja. Vad gold nuggets. Akta bakom dig, slasher, här. Men jävla äggbåt, jag stod bakom honom och han sköt mig. Jag tar faktiskt nästa kista som kommer för oss. Nej. Du tog ju senaste, Rysse tog näst senaste. Slasher dör. Wither the way. Hej. Nu. Oh shit. Någonting bra fick jag i. Oh, en chestplate. Vänta, hur tjänar man så? Så är det när du dödar någon? Ja, dödar och quest. Ja, du får upp 100 souls när du gör en quest. Ja, mm, det är typ såhär olika. Ja. Vänta, vad är det vi ska göra? Vi kanske borde läsa questen. Han gick in i lava, han är dum i huvudet. Vi läser questen då. Ja, men vi dödar dem här först, det är nog bäst. Bort när det är. Ja, där dog han. Nej, de där två lava. Han kommer simma upp igen. Oh, fan vad fint. Men jag läser snabbt. Vilka är vi på? Han suger på att simma. Quest 9. Vad är det? Herobrine is protected better than expected. A giant innovates the fairy lavas of Herobrine's realm and does not welcome any. Find and defeat. Okay. Corridor the lord. Jag tror att det är den snubben, om ni kollar rakt åt vänster. Japp, det är... Han ser som gud. Visst. Gud som satt dopp i lavan. Jag ska skjuta. Åh, vad äckligt. Skjuta, grabbar. Skjuta ner skägget. Jag gör ingenting här borta. När jag skjuter kommer inte ljud från min bord. Åh, då tar vi boss fight. Jag har inte ens kommit här. Jag har inte. Vad ska du göra? Vad är det här? Not my permission. Jag skjuter honom. Åh, vänta, vad är det där? Det är knappar. Jag skjuter honom. Typ, shoot the target. Okej, man ska gå bort från plattformen med lights på som lyser. Spring, hoppa! Kom hit! Spring, skjut honom! Skjut nu! Jag går tillbaka till mitten. Jag träffar. Men de lyser inte. Ja, tillbaks. Ja, jag stoppar rätt. Slasher! Fokusera på en arm. No, okay, jag är den som håller reda på, vet du, så här glowstone också, okej? Okay? Mm. Nu, akta! Kom igen! Nej! Skjut en sågran! Gå tillbaka till mitten! Ta på höger armen! Ta inte olika! Nej!